Tjena Max Nyman och välkomna till Extra 90EQ här på Extra-kanalen. Så, förra avsnittet så tog vi och byggde på den där, ja nu kan vi inte se det, men det ska vara där någonstans. Vi byggde på den här lilla borgen och nu ska vi, eller vi byggde inte på borgen, vi grävde ut borgen så att vi skulle kunna bygga saker i borgen. Och nu när vi har öppnat upp det här stället så har vi nu gått och hämtat lite redstone. Vi ska hämta lite mer. Så att vi kan bygga en pistondörr upp där. Okej, okay, så vi behöver inte mer redstone. Jo, vi behöver mer redstone. Men vi behöver knappar. Och vi behöver just specifikt redstone. Ja, vi kanske behöver sådana knappar nog bättre. Vi tar med oss på det. Okej. Vi behöver lite slime och vi behöver mer redstone. Så vi går hit, tar 3 stacks med sånt, går tillbaka för att jag vet att slime ligger i de andra kistorna. Och här borde vi ha slime där. Nej! Dang, har vi inte en enda slime? Oh shit, saker har verkligen tumt här. Undrar om slime har tömts. Nope. Okej. Dang. Då måste vi hitta slime någon annanstans. Hur mycket monster kan det finnas där? Ja, just det. Under. Okej. Nej. Vi får dra till till Nerethia Mechanics för att hitta slime egentligen. Up, up and away. Himlen ser underbar ut. Vart är flygplanet? Where is the flygplan? Där är det. Jag hinner för... Vi ser det vända. Hör vi inte ljudet än? Jävlar vad nära man måste stå. Alltså, plom. Haja. Hur kan jag gå ner? Ja, just det. Min väg var här, va? Och sen så här. Jag älskar den vägen. De kistorna har ju definitivt inte slime i sig. 30 diamanter. Oh, de är mina då. De ligger i den här kistan. Fortfarande diamant. Eller jag menar slime. Come on, slime. De här kistorna. Kom igen. En slime. Dang! Ja, då vill jag hoppa ner. Aj! Slime! Fan! Måste vara längst upp då. Oj. Ah, måste ha en järnmalm. För detta. Så. Ja just det, ni kanske har märkt att min vagn är i 3D liksom, när jag håller den så här. Och andra saker, typ säng och grejer också 3D målar så här. Det är så coolt. Det är endast på grund av att jag har ett resource pack som heter Vanilla Tweaks. Som jag fick se från Exuma Void. Jag tror det är han som har gjort det. Fast han har fått hjälp med det. Hon andra, eller inte kanske fått hjälp med det. Eller så, jag vet inte hur det är. Men jag tror han är en del av teamet som har gjort det i alla fall. Och så är det en hemsida liksom, där du får välja vad du vill tweaka med Vanilla. Och en av sakerna jag ville tweaka var 3D-grejer. Det är inte 3D liksom, det är typ spår och grejer. Utan det är bara det som är 3D liksom.
Det är sängar, hoppers, gruvvagnar, armor eller stands och vänta, det är lite grejer. Det är typ alla blocks och fordon som ska vara 3D som inte är 3D. Dörrar är faktiskt inte 3D. Det borde de egentligen vara. Ja. Det är inte så mycket. Här fanns inga slimes. Här fanns inga slimes. Där fanns inga slimes. Finns slimes här uppe då? Finns kistor överallt. Åh, vänta. Hå, superhuggaren. Coolt. Här har min en ultra. Yes! Min redstone-kista. Jag har fan inte hittat den på 100 år. Den ligger här. Marcus verktygslåda. Oh, den här är så jävla god att ha. Där borde jag lägga in alla de här. Det här är allting som behövs för att vara grym. Klibbiga kolvar. Okej, okay, då har vi allting vi bör. Så flyga ifrån. Då är det bara att flyga härifrån. Jag har 42 levlar, kan vara. Där är Town Center måste vara ungefär här. Ja, jag var precis bredvid. Ja, det var lite det var. Jag var hur du hukt upp som helst. Ingenting, tror inte någon ska ha någonting. Måste sova. Sova. Det är bra för magen. Okej. Okay. Sån här. Lägg ut där. Nej, det gör vi inte alls. Där är den i vägen. Vi lägger ut den där. Okej. Okay. Vi behöver 4 stycken klibbiga kolvar. Vi behöver mer än det. Vi behöver 8 stycken klibbiga kolvar. Så vi kör de här också. En sån. Då får man 4. 9 till och med. Jävlar. Okej. Okay. Så där, vi har 8 stycken klibbiga kolvar. Det betyder att vi ska ta och lägga ut de klibbiga kolvarna där bak. Så. De ska putta på vanliga klibbiga kolvar. Längre ner ska de vara. De ska vara där. Där ska de vara. De ska putta på dessa klibbiga kolvar. Är det de man ska använda? Man vet inte någonting för att ta bort en kolv. Vänta. Nej, det tar lika lång tid med alla. Så jag kan lika gärna bara ta händerna. Och så tar vi sönder här. För att vi vill lägga klibbiga kolvar på den där också. På de klibbiga kolvarna vill vi lägga klibbiga kolvar. Eller inte på dem. Vi vill lägga där, där. Och där. Och sen på dem ska vara sån här. Så jag tänker att så kommer den putta ut de två. Och sen putta upp de två. Så att de passar in i grejen. Och så kommer det ligga vanliga sån här här. Så det kommer öppnas upp så här. Efter det så ska vi ha sätt att aktivera dem här på. Och de sätten kommer innebära att vi kör vanlig sten. Så vi kör vanlig sten där bak. Där får båda dem signal. Och de här ska ju få signal när de är liksom utåtriktade. Vilket betyder att om vi kör, vänta. Vi borde bygga allt det här i sånt här material. I sånt här
material. Bara för att om vi gör det, alltså det är lika billigt som vanlig sten. Hugger vi bort det så blir det sån här igen. Och man använder det mycket mer. Plus att det är det det kommer ha som sista block liksom. Så att det kommer inte se konstigt ut om vi råkar bygga så här något ställe där det inte ska vara. Så vi tar och bygger så här. För att lättare markera ut. Så där. Och sen då, för att de där ska aktiveras så behöver vi aktivera någonting bredvid det. För att du ska åka upp här. Så vi har ingen plats här i mitten att jobba med. Vilket betyder att vi måste ha det blocket. Och det blocket kommer vara de som aktiverar de här. Och på andra sidan blir det likadant så. Så vi kommer ha en sån här grej. Oj. Bort med den. Vi kommer ha en liten grej här som kommer ta och aktivera de där två. Och samma sak på den här sidan. Samma sak på den här sidan. Och den här ska ju då gå till den här sidan på något sätt. Vilket kommer antagligen bli så här. Och samma sak på andra sidan. Så där. Den. Bort med den. Här. Så. Sen går vi upp på den här ringen här. Vi kommer behöva helt enkelt min verktygslåda. Vi kommer behöva redstone-repeterare och lite vanlig sån här. Så lägger en sån där och en sån där. Den där ska alltid vara den som är först fram och först bort. Så helt enkelt, det kommer gå en... Ja, jag säger, vi kan bara köra en cirkel helt här, tror jag. Vi kör en cirkel runt hela allt det här. Så det här borta måste vi också ha ett sätt att ta sig upp. Vi kan ta det så här. Så här. Och så har vi en fortsatt cirkel här. Så. Och sen har vi så här sitter där. De här måste nog vara för lite mer. Skulle min gissning vara på. Men förutom det så ska vi se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, det borde fan räcka åt båda hållarna alltså. Okej, så om vi lägger en switch, eller vi lägger en knapp som är i. Lägg en knapp där. Nu har jag tänkt fel någonstans här. Okej. De ska ju först ut. Sen ska de ut. Och sen ska de ner igen. Innan de åker in. Ja, exakt. Så de här ska ha mer delay. Eller hur tänker jag nu? Vi gör så här. Vi gör på en sida först. Så att vi fattar detta. Jag gjorde den här precis innan och då hade jag ju full koll. Hur kan jag glömma ta det så snabbt? Oh. Här är ena sidan. Vi kör med en sån här. Bara i början. Så om vi skulle sätta en switch på den här. Där. Då hade den aktiverat. Den drar ut den där. Då vill vi att den... Så om vi gör så här, vi tar bort den switchen. Sätter en sån här. Där istället. Med en. Och vi kör en switch
Där. Vi behöver två stycken också. Den pissar måste putta ut den också. Fan, jag tänker helt för snett nu. Men det här är rätt i alla fall. Den fungerar. Så det är de som ska vara långsamma. Och de andra som ska vara snabba. Så nu om vi gör så här. Vi har lite mer redstone här bara. Vi lägger dit det där. Så nu drar den ut båda dem. Den aktiverar dock inte båda direkt. Och det behöver den egentligen inte ens göra. Eller den behöver göra det sen, men den behöver inte göra det nu. Okej. Okay. Så. Byggnationen här blir helt lite, eller inte helt annorlunda, men den blir lite annorlunda. Vi måste ha fler stycken såna sticky pistons. Vi behöver fyra stycken till. Exakt som jag hade i verktygslådan. Okej, vi kan ta bort det här också. Nej. Där och där. Jo, exakt. Och då kan vi ha pist. Eller då kan vi ha hoppers. Eller sådana här åt alla håll. Bara att de där är bara två istället. Det blir lättare. Ding, ding. Det är så jobbigt att gå bara. Jag vill ha en sån här. Vi gör en sån. Ska man gå förbi där. Okej. Nu har vi en sån in där. Vi har en sån in där. Det borde aktivera båda dem. Så. Här borta kommer vi också ha sånt här hela vägen såklart. Sen har vi vanlig redstone. Det har vi där. Det går här. Den går in i den. De här går in i dem. På den här sidan går de in i dem. Och de här går in i dem. Vi kan nog köra runt här vägen. Och så kör vi att de här har extra mycket på sig. Nej, vänta nu. Tvärtom. De här har extra mycket på sig. De kan ha fullt. Och de här kan ha fullt. Så där. Så om vi har en switch här nu. Exakt, så nu borde det fungera. Det enda som är skillnaden nu är att det inte finns såna här hela vägen här. Så. Perfekt. Bara ena sidan. Nej, så ska det inte vara. Jag kapar ramen här också för att det är bra att kunna gå någonstans. Okej, så här är någonting fel. Räcker inte strömmen i bort kanske? Borde gör ju. Härifrån. 1, 2. Nej, vänta, så runt den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Shit! Ja, okej. Så nu är det det enda problemet istället. Det är inte ett jättestort problem dock. Så vitt jag vet så borde vi kunna ha dem här på tre, va? Japp. Yep. Kan vi ha dem på tre, då betyder det att vi kan lägga till
Då betyder det att vi kan lägga till rödstensrepeterare utan att det märks. Så om vi har såna här till exempel. Det är att vi måste ha dem åt samma håll. Om vi har såna där så betyder det att vi skulle kunna skippa den där helt. Bara ha så. Behöver bara ha åt ett håll. Om vi har en sån där, då betyder att den kommer lägga till ett tick. Vilket betyder att de här, eller vilket betyder att allting annat borde ligga på ett tick högre för att kompensera det. Så. Perfekt. Allting är fortfarande synk. Även fast vi har en till sån. Och så tar vi och lägger till de här. För att det är de som ska ligga där. Så. Så. Någonstans på den här linjen måste man aktivera den någonstans. Och det är ju helt okej så sett. Sen ska vi självklart också ha ett hopp här. Att man studsar upp på slime blocks. Så vi behöver ännu mer sticky pistons nu. Vi behöver en sticky piston till. Lite jobbigare än vad jag hade tänkt mig. Okej, jag tror man klarar 8 steg med slime. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vilket betyder att flyger vi härifrån så borde vi klara oss. För jag ville ha att det är 3 höjd i alla fall när man kommer in här. Och så ska man flyga upp från detta. Jag lägger ut lite facklor här. Så inte monsterdörren. Och så får vi ta det i nästa video helt enkelt. Så nu har vi lyckats göra den här delen i alla fall som skjuter upp den. Vi kan ta och täppa igenom här också. Whoops. Så. Så här kommer man flyga upp sen. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Tumma gärna upp videon om ni tyckte om den. Tumma gärna ner den om ni inte gillar den. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då.